Chippa, välkomna till avsnitt 10 av kampanjen. Som därmed är som är sista uppdraget på hela kampanjen. Men det första uppdraget för divisionen som NATO-medlemmar. Wee! Och i dagens uppdrag så har vi lite bakgrund här. Det är inte mycket kvar av fiendernas område. Det är bara en liten del runt själva Nilen. Strax norr om Asyuf. Där våra trupper anfaller från båda håll. Så att vi har styrkorna som kommer från Hurghada landstigningen. De kommer söderifrån och så har vi allierade förband norrifrån som trycker på. I och med att vi är nästan färdiga så innebär det att Yusus Tarava som har varit ute på mission ett tag nu kommer att lämna för att återvända hem. Så att det sista vi gör idag det är att ta oss till USS Tarava, vi som är Harriers då, och Hornets landar på Stennis för att lämna området. Vi har tre olika uppdrag idag. Det ena uppdraget är att förstöra så många markmål som möjligt i 6 stycken utritade killbox. Så att vi underlättar för marktrupperna sen när de ska gå in i det här sista området och moppa upp. Det finns 8 stycken safe houses som vi har identifierat. Och i ett av dem så finns det en OSIS-ledare. De här safehousen ska förstöras och OSIS-ledaren ska förhoppningsvis tillfångatas. De iranska legosoldaterna som har varit och hjälpt OSIS, och de har en hideout ute i öknen där de har samlats för att fly landet. Uppdraget är att hitta hideouten och eliminera legosoldaterna innan de når säkerhet. Jag tänker att vi spelar ungefär en timmes speltid innan vi börjar tänka på och vända hemåt. Vi har ju en liten bit att flyga för att komma ifrån Asyuf till USS Tarava eller Stennis. Idag vi har startar alla har möjlighet att starta nära spelområdet idag, så då kan man bara spåna om så mycket man behöver. Harriers då. Vi ska rensa upp marken från fientliga trupper, och därför då finns det 6 stycken rutor. Och i de rutorna så ska vi leta upp och bekämpa alla mål vi hittar. Och det är ju inga konstigheter. Man hittar dem med ögat eller med sin hotspot-detektor. Eller så spanar man med sin T-pod. Lite vad som funkar för en. Och vi har fullt med bomber på vingarna. Så det är bara att... Men de är rätt små, så det kan vara bra att fälla mer än en åt gången på målet. Och det är ju liksom hur ni vill. Kör och drar iväg.
Kör och drar av på gasen. Lägger mig på ungefär 3-4 tusen. Det är tänkt mig. Så får vi se vad det finns för luftvärn i området. Tvåan är bara. Vi flyger in över spärrtuperna nu. Målområde 1 är rakt framför oss. 1. Jag har möjlig kontakt, men tyvärr kan vara falsk larm. Vänta, det är ett vapen där. Möjlig kontakt, RPG och vapen. Det är en konvoj utanför ett hus ute på ett fält. De har luftvärnskanoner på technicals. De svänger hitåt. Undan manöver. Shooter, bomben iväg, tror jag. Shooter, det är läckert barn. Jag fattar att Shooter fick inte iväg bomber, vilket var lika bra det. Jag har... rapportera, var det du eller jag som läckte vänster? Jag har målet, optimal fällvinkel bort från staden. Ah, det var därför som det inte fälldes. Jag är inte dum i huvudet. Bomber kommer gå iväg om 3, 2, 1. Bomber iväg. Bra. Ta över och gå mot det målet som du såg, så flyger jag roten på dig. Altitude. Bomber iväg. Altitude. Good effect. Kör du har misstänkt rörelse, går in och tar en titt. Jag får släng in på mitt. Det där ser... Fan, det är för det där är någonting. Altitude. Ja, kul. Ligger ditt mål vid en väg utanför en stad? Ja, det är under sand och så. Yes, men då avbryter jag och inväntar effekt. Yes, well, written. Bomber i backen, okända ting. Jag fattar att jag går mot mitt mål. Hur många bomber har du kvar? Sju. Jag fattar att jag kommer fälla mina mot det här målet jag har hittat här. Sen kommer jag gå tillbaka till farmen.
Efter det försöker jag göra med en snabba. Altitude. Shooter bomber iväg. Godverkan i målet. Jag drar tillbaka till farfen. Altitude. Farp traffic shooter på backen och män längre ifrån än väntan. Jag repeterar, samtliga dag vi sticker iväg och drar tillbaka till fartyget. Jag försöker att återsamla till luften. Ettan airborne. Med mitt döde. Sjunka till 2000 fot. Fyra koppel. Tvåan. Allt är skotan 1-3-5-0. Landing gear. Landing gear. Altitude. Check gear. Altitude. Check altitude. Altitude. Power. Man har ut till kurs 1, 2, 3, 9, 3, 4, 5, 8. Kör du på fartyget? Jag parkerar undan.